Jag har fått ett till litet paket här. Det är ju hur bra som helst. Man bara säger vad man vill ha så kommer det. Men vi sänder det. Made in USA. För att plocka bort knivarna så kan man göra på lite olika sätt. Antingen så kan man använda ett träblock så här och låsa. Och det är precis vanlig gänga på de här. Eller, vilket jag föredrar, är att man använder en muttermaskin. Kolla att de här stiften sitter som de ska. Byt skruven här också när ni ändå håller på. Ibland brukar jag stå upp och ner på de här. Jag vet inte. De gamla var 15 och de nya 16.